Hallå eller? Nu lackar det mot jul och då är det dags att se över sin brandvarnare. Många trycker väl på knappen och hör ett pip och tror att allting är bra, men det enda man har gjort då är att kolla att det här batteriet. Ja. Men hur funkar resten om det börjar brinna? Vi har ju ett problem när det gäller brandvarnarna och det är det som kallas för fördunkling. Eller fördunkling. Fordunkling säger man i Danmark. Det här kommer ju från en dansk lirare. Det här jobbet. En gång om året tycker jag ändå att oavsett hur batteriet är, byt det. Plocka ner din brandvarnare. Och om man tittar lite närmare här under där batteriet brukar ligga så är det två små skruvar. De lossar man. Jävlar. Fan. De lossar man och får upp då får upp den här hela innanmätet. Ja, det var en till där. Ja, sorry, det är inte riktigt genomtänkt, men jag tror ni fattar ändå vad jag är ute efter. Så där, titta. Så ser den ut invändigt. Och det här som sitter här, om ni tittar lite noga, det kanske inte går att se så bra, men det är optiken i brandvarnaren. Samlas mycket damm och skräp, spelar ingen roll hur rent du har hemma, inte fan dammsuger du i taket. Allting yrar ju upp och då sitter skiten fast där, vilket innebär att det blir en så kallad fördunkling, alltså den optiska, den optiken här blir alltså blockerad av damm. Så tar du fram din dammsugare, dammsuger, sådär, snyggt och prydligt. Lägg tillbaka den här enheten i hållaren, skruva fast, nu orkar jag ju inte göra det. Sätt i det nya batteriet. Om den uppmärksamma, det ser väl här nu att jag använder samma gamla batteri. Men det är bara för pedagogiken egentligen. Byt det. Tryck upp den i taket igen. Och du har en brandvarnare som fungerar alldeles utmärkt. Och det är brandvarnaren som är det absolut viktigaste att ha hemma. När man har levande ljus och allting. Skit i brandsläckare och sånt. Börja den tjuta brandvarnaren. Lägg benen på ryggen. Klara livhanken. Det var väl det då. Det här. Och glöm inte det. Fördunkling. Det är farliga grejer. Ha det gött och god jul. Hej med er.